Han heter Lennart Högman och ovanpå Paddys pub i Sollentuna centrum har han i 15 år varje vecka inom skönlitterära författarsällskapet Stockholm Nord presenterat kulturpersonligheter för Sollentuna-borna. Nu fortsätter han här i lokal-tv och på webben. Programserien som återkommer med ojämna mellanrum heter Lennart Högman möter. Den här gången är vi inbjudna till ett möte med Birgitta Holm, litteraturvetare och professor med mera. Mötesplats Sollentuna bibliotek vid Aniaraplatsen. Men nu börjar vi så smått. Då tänkte jag säga så här att hur jag än letar och kikar efter saker och ting kring dig så är det, vem är du egentligen? Och då tänkte jag när du tog det här ämnet som du brukar prata om, Selma Lagerlöf egentligen, så tänkte jag då kan man använda det mot dig här. Din bakgrund och människan, Birgitta, det vet man inte så mycket om. Nej, och det är nog ganska så ointressant även om det har varit stökigt här och var i livet. Men jag har ju delvis en bakgrund i Sollentuna också. Och levde 12 år på Malmvägen som på vissa sätt är det mest färgstarka bostad jag har haft. Men att berätta om... Ja, men du har ju berättat om Malmvägen i en av dina... Ja. Ja. Jo, nej, men Malmvägen berättar jag gärna om. Jag tänkte bara säga att berätta om... Ja, mina boken som ligger där ser jag ju. Jo, och jag tittade i den när jag skulle hit. Den kom ju 1998. Mm. Och då hade jag bott på Malmvägen i 11 år. Och det var mot slutet faktiskt av min tid här. Och det som speglas, mitt bidrag här är en intervju med tre generationer kvinnor på Malmvägen, turkiska. Mamman som kom hit som 18-åring, hennes mor och sen hennes dotter. Men det de speglar i den där intervjun är faktiskt en katastrofal förvandling. När jag flyttade in 1987 så var Sollentuna, även om det är villor på ena sidan, Malmvägen på andra, så var det en ganska sammanhållen trakt. På de 11 år som det här täcker så blev segregeringen explosionsartad. Och nyckeln i det, om man läser mig i alla fall och intervjun med dem, nyckeln till den här enorma segregeringen, det var skolpengen och friskolorna. Då invandrarbarn och svenska barn skildes åt så här, i ett nafs. Så där känner jag hur upprörd jag är 1998. Och det har inte blivit bättre sedan dess. Du nämnde att du har ändå en del stökigheter i ditt liv. Kan du inte berätta om någon av dem där? Nej, det tycker jag inte att vi behöver komma in på. Men jag märker, jag håller på nu och skriver på en bok om Ruth Hillarp. Som kanske inte ringer en klocka hos alla människor. Men hon är en fantastisk poet. Hon var en av de stora kvinnliga poeterna i efterkrigstidens Sverige. Sen var hon lärare hela sitt liv. Men hade en comeback på 1980-talet. Med erotisk lyrik och så på andra sidan en fantastisk dubbelkopierade foton. Ansikten som är inkopierade i landskap. Och ja, alltså hon är i sin egen rätt som författare en otrolig person. Men sen förde hon dagbok hela livet. Och jag hade henne som lärare 1953-55. Sen blev vi vänner. Och när hon dog 2003 lämnade hon över alla dagböckerna till mig. Så att dels är det ett unikt material, kulturhistoriskt, författarkretsar från 40-talet och framåt. Sen är det ett unikt dokument
om kvinnlig erotik. Jag kommer kalla min bok Ruth Hillarp, poet och erotiskt geni. Men sen är det också, hon har ju följt mig sedan jag var 16 år då. Så att jag är med i dagboken. Och det är då jag kan säga att herregud, har det varit så risigt. Att ja, folk har tagit livet av sig omkring en. Och barn som har svårigheter. Och på så sätt menar jag att nog finns det lite elände bakom den där professoriga. Då ska vi återgå till den, och jag tänkte, du doktorerar på den, ligger framför mig, Gösta Osvald. Mm. Och det som är intressant är att det här är ju en man. Ja. Men sen har du då ägnat dig åt Fredrika Bremer, Selma Lagerlöf, Sara Lidman och Victoria Benediktsson. Och nu kommer du berätta om Ruth Hillarp här också. Ja. Och sen har du medverkat i nordisk kvinnolitteraturhistoria. Ja. Men vad jag tänkte, varför blev det en man som du doktorerade på? Var det handledaren som... Ja, det var faktiskt handledaren. Då var det ju så pass självklart. Alltså det var försvinnande minoritet kvinnliga författarskap som överhuvudtaget behandlades. Men jag ville skriva min doktorsavhandling om Carl Jonas Love Almqvists Drottningens juvelsmycke. Han är ju också... Han är också tillhörig Sollentuna, ja, till viss del. Ja. Visst. Och då hade jag som handledare professor Henry Olsson, en av de Aderton. Mm. En mycket skygg man. Och jag satt mitt emot honom så här vid skrivbordet och sa vad jag ville skriva om. Och han nästan gömde sig bakom lampan så här jämt när han pratade. Så då gömde han sig bakom lampan. Och så sa han, men varför inte skriva om vår tids Almqvist? Och det var Gösta Osvald. Han hörde ju till samma författargeneration som Ruth Hillarp hade. Efterkrigstidens modernism. Så att jag tyckte jag kände mig lite på hemmaplan. Och sen tog du klivet över till de stora kvinnorna i litteraturhistorien. Bremer, Lagerlöf, Lidman och Benediktsson och så vidare. Jo, och egentligen skulle man kunna nämna den här först, därför att Tusen år av ögonblick, det är kvinnliga författare från den heliga Birgitta. Ja, gärna undertiteln till den. Ja, från den heliga Birgitta till den syndiga. Ja. Där jag går, alltså från 1300-talet i varje fall, men med lite återblickar, så det blir tusen år. Från 1300-talet till den nutida Birgitta Stenberg. Som får stå för den syndiga här, och det är hon stolt för. Har jag hört. Jättestolt för. Men det var den här idén jag hade när jag började tjänstgöra. När jag kom till Umeå var det väl. Som jag drömde om att följa kvinnliga författarskap, hur de kommer in i det litterära systemet. Att kvinnor har ju ofta suttit liksom något annat hörn, ett hörn av vardagsrummet, stått vid spisen. Ser man då något annat, och förnyar man den litterära traditionen om man kommer in så där från ett hörn av vardagsrummet? Så det var kvinnliga författare och deras debutverk jag ville göra under en lång period. Och så gick jag in i Fredrika Bremer. Det är ju vår första roman. Det är den första borgerliga romanen. Och då var det så häpnadsväckande, därför att hon positionerar sig verkligen, hon placerar sig helt bokstavligt i ett hörn av vardagsrummet och säger med stor självmedvetenhet: om man vill förstå det mänskliga hjärtat, finns det då någon bättre plats än att obemärkt men uppmärksamt sitta över sin stickning i ett hörn av vardagsrummet?
Ja, Fredrika, hon skakar ju verkligen om hela den litterära huvudfåran med familjen H, som den här första romanen hette. Sen hade jag tänkt gå till Victoria Benediktsson. Men av någon anledning så skyggade jag lite för det, så det blev Selma som blev del två i romanens mödrar. Och där går jag ju, kunde inte motstå att försöka hitta mönstret på något sätt i hela författarskapet. Sen tröttnade jag. Sen kom den som blev din stora vän här, Sara Lima. Och 94 gick jag igång med Sara. Och det var en räddning för mig alltså. Att jag fick forskarpengar och gick och alltså Sara Lidman. Och så lyfte jag på luren när jag hade fått de där författarpengarna och sa, nu kom jag upp och forskar om dig. Det var pingsten 1994. Du, när du är inne på det så tänkte jag, jag läste lite på din hemsida och där skriver du så här. Att din inriktning är textanalytisk. Mm. Och det var det här ordet som du hade alldeles nyss här. Men du har även ingångar som feminism, psykoanalys och marxism. Mm. Jag blev lite förvånad, psykoanalys. Alltså, jag tycker så här om psykoanalysen. Att jag börjar nästan kunna tycka den är... Alltså den gör ju hemskt stor nytta i terapi också. Men det är framför allt som kulturanalys och textanalys som den har grepp. Freuds drömtolkning, hur man avlyssnar texter. Alltså inte författaren, utan texten. Vad vittnar den om för, från vilken position är den framsprungen? Och även hemligheten med varför språk kan vara så laddade. Varför en fras kan vara så oerhört stark. Det vet jag bara egentligen psykoanalysen som ger i alla fall försök till svar på. Du, jag ska gå in på lite av slutet av dina mera passionerade delar. Du skriver i förordet till boken Tusen år av ögonblick, som du nämnde nyss här, från den heliga Birgitta till den syndiga. Då skriver du så här: till mina stora läsupplevelser i livet hör Erich Auerbachs Mimesis. Mm. Skulle vilja utveckla det lite? Ja. För det är en av de stora upplevelser som du många, många år efter. För det var ju ungdomen ändå som du läste. Jo, visst. Visst, Sara Lidman brukade säga till mig att säg inte det där namnet ens. Man faller bara i häftig sömn. Det var en oerhörd upplevelse. Den ligger faktiskt bakom även romanens mödrar. Greppet där. Att Auerbach, han var Berlinjude under andra världskriget. Så redan under maktövertagandet avskedades han och var tvungen att lämna Tyskland. Men en stor humanist med en väldig bildningsarsenal. Och då satte han sig i exil i Istanbul och ville besvara frågan på något sätt. Hur kunde det här barbarit? Hur kunde det komma till? Och det vill han utifrån texter. Men då har han den metoden att han tar ett stycke text. Och han börjar med Bibeln och Homeros och slutar med Virginia Woolf. Och det är en tjock bamsintig bok. Då tar han ett textavsnitt och närläser. Och utifrån den där närläsningen rullar han upp de historiska sammanhangen. Men han ställer också den här frågan. Var i litteraturen
kommer det in synsätt som tar även det vardagliga, det enkla, det triviala och kan se det i allvar. Och jag kan se det som allvarligt, problematiskt, ja till och med tragiskt. Och att just se hur kvinnorna nästan är predestinerade att ta de enkla vardagliga tingen på blodigaste allvar. Du skrev för ett antal år sedan en artikel i DN om tango. Ja. Och som jag upplevde så var det dans, det var lust, det var passion. Orden flöt fram. Jag ringde dig och skrev till dig. Det var inte som en stilla fråga, utan det var rytm och det nästan orden dansade fram. Och jag tänkte att det här är ett nytt sätt för Birgitta att skriva som ni inte har sett i dina böcker. En fantastisk artikel. Och det resulterade så småningom att du skrev en bok. Det är precis samma sak som att tolka litteratur. Att jag tror där finns min passion. Jag har varit litteraturtolkare i hela mitt liv. Och att jag sen äntligen också kunde realisera det i dansen är mera som en kröning av denna lust. För att när jag går in i en text så gör jag ju samma sak. Jag måste känna markeringarna som vi säger i tangon. Jag måste gå in i omfamningen och ha ett oändligt tålamod att få den här totala samstämmigheten som man uppnår i en supertango eller faktiskt när man liksom tycker att man är i fas, exakt i fas med